Ett. Två. Kör! Starten har gått i Bergsåkers sjätte lopp. Vi har till ledning ett Limping Shrimp. Närmast följd av två, i rygg två Robin Bob. Först i andra spår, fyra Pinocchio Set. Vi har sen invändigt fem Flyson. Vi har med sen i andra spår sex Digital Motion. Invändigt följer sen som fjärde häst tre Sack Seabrook. Med i andra spår har vi sen åtta Gin Design. Längre ner på innerspår följer sju Mia Marie Nobel. Sen har vi tio Rafael Blågul och en avancerande nio Deal or No Deal. Ett Limping Shrimp i täten. Kommer här upp till 500 meter som passeras på 17,5. I rygg följer två Robin Bob. Avancerar fram i andra spår, gör nio Deal or No Deal. Invänder som tredje följer fem Fly som har sin rygg tre Sack Seabrook. Med i andra spår följer nu fyra Pinocchio Set. Vi har längre ner på innerspår sju Mia Marie Nobel. I andra spår följer den sex Digital Motion. Sen har vi åtta Gin Design och en avslutande tio Rafael Blågul. 1250 meter till mål här för ledande ett Limping Shrimp. Snett på utsidan följer nio Deal or No Deal. Rygg på ledaren två Robin Bob. Vi har ett varv som baseras på 17,3. Invänder som tredje följer fem Flyson. Har i andra spår fyra Pinocchio Set. Sen följer paret tre Sack Seabrook, sex Digital Motion. Längre ner på innerspår sen sju Mia Marie Nobel. I andra spår åtta Gin Design och vi har nu en avancerande tio Rafael Blågul. Ett Limping Shrimp i täten. Har 800 meter till mål. Går ut nu på den sista bortre långsidan. Följd i rygg av två Robin Bob. Först i andra spår. Nio Deal or No Deal. Först i tredje spår avancerar sex Digital Motion. Har i sin rygg tio Rafael Blågul. Vi har dem nu med mindre än 600 meter till mål. Ett Limping Shrimp. Vi har upp som andra häst sex Digital Motion. Vi har ryckbildaren två Robin Bob och med som fjärde häst 10 Rafael Blågul. De är inne i slutsvängen. Ett Limping Shrimp. Där sex Digital Motion med som tredje häst följer två Robin Bob. Sen har vi fram på innerspår fem Flyson. Vi har 10 Rafael Blågul och 8 Gin Design. 250 meter i mål här för ledande ett Limping Shrimp. Kommer nu i slutsvängen in på upploppet. Nu i två längders ledning närmast följd av sex Digital Motion. Två Robin Bob. Men mitt på upploppet ett Limping Shrimp går undan. Nu i 10 meters ledning närmast följd av 6 Digital Motion. 2 Robin Bob långt ut sen 7 Mia Marie Nobel. Men en klar ledning in mot målet. Limping Shrimp. John Östman.